Nu har vi gått några hundra meter från Ekbacken där vi var alldeles nyss i förra platsen. Och nu står vi framför Toys R Us nedlagda leksaksbutik. När den öppnade 1994 så var den en av de första här i Kungens Kurva. Och det var väldigt fint här runt omkring då. Men nu är det väldigt nerskräpet och tomt. Men då, 1994, så dröjde det inte många månader innan det började komma väldigt märkliga rapporter om underliga arbetsförhållanden inne i den här butiken. Övervakningskameror, personalen och annat. Och Toys R Us vägrade också skriva på kollektivavtal. Så på sommaren eller i maj 1995 så utbröt en väldigt stor facklig konflikt på den här butiken. Det var bojkotter, det var strejker och alla möjliga andra aktioner. Varje dag så stod det demonstranter på den här parkeringsplatsen och försökte få människor att inte handla på Toys R Us. Och efter ett tag var det faktiskt väldigt tomt här. Det var väldigt ofta reportage i radio och tidningar om den här strejken. Den var stor. Och det var sympatiåtgärder. Bland annat så berättas det om att banktjänstemännen slutade hantera Toys R Us fakturor och räkningar eller bankärenden. Och det spred sig också över hela Europa sympatiåtgärder mot den här amerikanska stora leksaksjätten. Så efter några månader i augusti kastade Toys R Us in handduken och skrev under kollektivavtalet, och då kunde kunderna börja strömma hit igen. Men för några år sedan gick hela den globala kedjan i konkurs, och sedan dess har den här butiken stått helt tom. Då, när den var öppnad, då var det väldigt fint här. Jag står precis vid en helt igenvuxen och igenslammad å. Ån rinner i östlig riktning och rinner ut långt borta här i en väldigt idyllisk liten sjö som heter Långsjön. Men det kommer härifrån, ifrån västerifrån. Och den stora gåtan är, varifrån kommer ån egentligen? Varifrån kommer vattnet? Det har inget tydligt svar. Och jag har ofta fantiserat om att det är en hemlig källa som rinner upp under Heron City och kanske har någonting att göra med de där stora fontänerna som finns inne i Heron City. Och sen att vattnet rinner längs med den här ån. Nu ska det här byggas om, det ska piffas upp, det ska rensas upp. Det ska bli en fin cykel- och gångallé som kommer att heta Ingvar Kamprads allé, som kommer att sträcka sig då genom hela Kungens Kurva. Det kommer säkert bli jättefint. Men det kommer aldrig bli lika hemlighetsfullt och gåtfullt och lite märkligt som den här ån har varit tidigare. Nu ska vi fortsätta ner till Kungens Kurvas sydöstra hörn där skogen börjar. Följ med dit.